Jag heter Hussam. Jag kommer från Syrien för 2 år sedan och 3 månader. Just nu jag är i Täby. Jag studerar. Jag har klarat SFI. Och just nu jag studerar SAS 2. Och vad är ditt mål? Vad vill du göra efter studierna? Min drömmål som polis. Polis, jättebra. Du är välkommen Hussam. Tack för det. Hej, jag heter Sofie och arbetar bland annat med rekrytering för McDonalds Hägernäs Täby Centrum. McDonalds ger dig färdigheter och erfarenheter du kommer nytta av resten av ditt liv. Det handlar om ordning och reda, ledarskap och samarbetsförmåga. Vi har haft många människor och medarbetare som växt och utvecklats med oss, och det är verkligen någonting som vi brinner för.